Det var en gång en liten grabb som hette Oskar Nilsson. Det var en vintermorgon långt ut på havets is. På den isen satt en liten grabb med 10 pinnar med lina och krok. Och där satt han i flera veckor i sträck. Efter späckhuggare som skulle ta i kroken. Men veckor gick och gick och gick. Och veckor blir månader. Och månader blir år. Men till slut så flaggade det till för han. Det var en riktig jävla fet späckhuggare. Och grabben han slet av sig overallen. Stod i bara kallingar, stövlar och handskar och en liten pälsmössa. Och han tog i linan och drog. Han drog så isen sprack. Det kom som en geyser över sjön. Vulkaner erupterade. Småfisk försökte ta sig ur havet och upp på land för att fly. Oskar Nilsson, han slet av sig overallen. Stod i bara kallingar. Han drog och drog och drog och drog och drog. Det gick. Det kom som en geyser över sjön.